Välkommen till dagens tanke som görs av Ekumeniakyrkorna i Örebro. Vi har nu nått fram till sista fredagen i juni och efter den här tanken så kommer vi att ta ett sommaruppehåll och övergå då till veckans tanke som sänds på söndagar som en söndagsandakt. Och den kommer du hitta också via spellistan på YouTube eller kyrkornas hemsida. Jag har under en tid levt med några strofer ur psalm 94 ur Saltaren. Jag har någon gång för länge sedan strykit under dem i min bibel och nu har jag läst dem och återvänt till dem. Där skriver psalmisten: om inte Herren kom till min hjälp så skulle jag snart få bo i tystnaden. När jag är rädd att tappa fotfästet håller din godhet mig uppe, Herre. När mitt hjärta är fyllt av bekymmer, gör din tröst mig glad. Jag tror att jag har strukit under de här orden för att jag har funnit tröst i dem. Jag har tyckt att det har varit vackra formuleringar som på något vis har landat i mig och fyllt mig med något slags hopp och ljus. Vem behöver inte hjälp? Vem har inte tappat fotfästet av och till? Och kanske misströstas och känt att hjärtat är fullt av bekymmer. Det är vanliga erfarenheter för oss människor. Den här gången så läste jag hela psalmen och inser att den är skriven av en mycket arg människa. Vi har kommit en bra bit in i Saltaren. Den här psalmen är i början av det som kallas den fjärde boken av Saltaren. Den fjärde boken börjar med psalm 90 som är en bön av gudsmannen Mose, står det i rubriken. Och sen följer det bland annat en sång för sabbaten, psalm 92. Och så når vi då fram till psalm 94, där det är en mycket arg människas stämma som vi hör. Herre, du hämndens Gud, du hämndens Gud, träd fram, börjar texten. Och man förstår att personen har mött hemska motgångar och ifrågasätter: hur kunde det här hända? Gud skulle ju vara på deras sida, på folkets sida. Och ändå så har mörker, krigshandlingar, våld och elände drabbat dem. Ordens författare är mycket uppbragt. Ilsken och vreden pulserar i texten. Här är en människa som trots att den är mycket arg och ilsk försöker hålla fast vid och påminna sig om Guds löften. Och påminna Gud om hans löften. Det är en människa som påminner sig om Guds rättvisa. Och samtidigt försöker påminna Gud om hans rättvisa. Ilska. Ren och skär ilska. Oj, oj, sa alltid min farmor Ellen på ren närkinska när det hände någonting. Och hon kommenterade med orden: oj, oj, oj. Och jag är nog beredd att hålla med. Jag blir nästan lite knockad av ilskan i den här psalmen. Ilska. Det är en sån kraft i det. Det är en urkraft. Det är en kraft som vi har känt både inom oss och den har mött oss utom oss. Och när vi har upplevt den så glömmer vi aldrig hur det kändes. Jag blev en gång så arg att jag fick så ont i magen att jag inte kunde stå upp. Adrenalinet pumpade så hårt i min kropp att jag var helt slagen efteråt. Den gången handlade det om några unga människor som vågade sina liv på ett mycket dumdristigt sätt. Och jag blev så arg. Rädsla och ilska tog över mig och orden bara forsade ut ur mig. Ibland så rinner ilskan till helt oväntat ur vad som tycks vara dolda källor. Ibland blir vi nästan förvånade själva och måste säga: men vad var det som triggade igång det här? Var kom det här utbrottet från djupet av mig ifrån? Var det minnen? Oförrätter? Missförstånd? Händelser som jag varit med om tidigare? Kränkningar? Utsatthet? Brott eller förbrytelser? Ilska förklaras i ordboken med häftig vrede.
När vi reagerar med ilska så kan vi göra det för att vi upplever ett yttre hot mot oss själva eller mot andra. Någon slags försvarsmekanism helt enkelt. Jag läser någonstans att vi kan hantera ilska på tre sätt. Vi kan uttrycka det, vi kan undertrycka det eller vi kan lugna ner det. Psalmisten uttrycker sig klart och tydligt. Vilken nåd, hinner jag tänka. Vilken nåd det är att kunna sätta ord på sin ilska. Det är inte alla av oss som kan det. Det är nog oftare lättare att trycka ner det och låta det dra förbi. Och så hoppas man att man inte hann göra för mycket skada medan stormen ven omkring en och i en. Det finns ett ord på svenska som heter besinning. Att komma till besinning. Att komma till sig själv och landa liksom i sig själv. Det kanske är den bästa förklaringen på det ordet. Att man får landa. Man kan förlora besinningen men man kan också återta den. Och psalmisten verkar återta den genom att vända sig till Gud och påminna sig om hans närvaro. Det är som att han måste plocka upp ur sin erfarenhet vad han har lärt sig om Guds närvaron i sitt liv. Det är lätt att bara välja de vackra orden, liksom plocka russinen ur Bibeln som russinen i en kaka. De trygga, välkända och omsorgsfullt utvalda orden. Men ganska ofta är det också nyttigt att läsa längre stycken och upptäcka fler sidor av Gud, oss själva och andra. Det fantastiska med Bibelns ord tycker jag är att den inte väjer för ilska. Inte för tal om hämnd, för tvivlan. Den väjer inte för stark glädje, oro, uppmuntran. Den väjer inte för någonting som är det mänskliga livet. Och jag tycker det är trösterikt. Det gör att de där russinen i kakan, russinen i Bibeln, får liksom en helt annan tyngd. Jag kan ta dem på allvar därför att det är inte de enda orden. Det är inte tillrättalagda ord eller mjuka ord. Utan alla känslor får plats. Livet får plats. Jag får plats med mitt liv. Gud ger mig plats och utrymme att tänka, känna, uppleva, fundera och reflektera. Gud ger mig plats och utrymme, livsrum. Och mitt i allt detta är han. Nu vill jag önska dig en besinningsrik sommar. En sommar när jag önskar att du får vara helt dig själv mitt i allt som pågår. Där du kan få spegla dig i den rikedom som är Bibelns värld för att leva i den värld som vi har just nu att förhålla oss till. En värld och en sommar som på många sätt inte liknar något vi har upplevt tidigare. Vi ber. Gode Gud, tack för att allt ryms i ditt ord. Och vi får använda det som en spegel för att spegla oss i dig. Tack för att du är navet i tillvaron och nåden i tillvaron. Kom oss nära och låt din välsignelse vila över oss denna dag. Amen. Jag önskar dig Guds rika välsignelse för den här dagen och för veckorna som kommer. Du vet ju vad du ska göra. Tvätta händerna, hålla avståndet, hålla i och hålla ut. Gör det, så kommer vi att ta oss igenom det här.